efterfrågad i chatten. Och då tänkte vi, då ska vi plocka upp dig här. Och, men vem är du? Berätta. Jag heter Kenny Sten, jag är 24 år och jag har startat ett eget Starcraft 2-lag som heter Darkstar. Började i januari där med ett par gamla, eller före detta spelare från en annan klan då. Men sen så ville vi fokusera lite mer på svensk e-sport och försöka göra vad vi kan för Sverige då. För vi har ju då de här svensk-koreanerna, typ Naniwa, Thorsein etc. De har ju redan varit bra i Sverige, så de har gått vidare till Korea. Men då är fortfarande Sverige kvar. Så liksom, vi måste göra någonting och pusha uppåt. Vi har ju då Team Property som redan är ett etablerat lag då. Men det är nästan bara det, så då vill jag göra någonting för att kunna kämpa lite med den svenska e-sportscenen. Och berätta om ert team och vad ni har gjort här idag. Just idag har vi bara kollat på alla matcher, men i fredag så spelar vi i gruppspelet då. Jag hade tre spelare som spelade i gruppspelet. Ja, men de åkte ut, de kom inte ur grupperna då, men de spelar jäkligt bra games måste jag säga. Det är rätt nära att de spelar väldigt bra, men de behöver lite mer träning för att komma ur grupperna då. Härligt, det här var alltså Kenny Sten och Team Darkstar, precis. Också vi, Team Darkstar är ju mörk stjärna då, utan vi är inte kända, men vi tror på att genom hårt arbete så kan man bli bra på Starcraft 2 och ja, jag hoppas ni får se mer av oss. Jag måste fråga förresten, du har ju sagt också att e-sport, för det är e-sport som att titta på vanlig fotboll i princip. Precis, alltså jag håller på med lite diverse idrotter som leder och skytte, lite brottning och boxning och sådär. Men e-sport är det, om man tittar ut så här mycket folk har ändå tittat på andra tävlingar och den miljön som är, den liksom kämpaglöden liksom, att alla liksom hejar på någon som sitter och spelar dataspel där nere, det är helt otroligt. Och man blir bara glad inombords när man kan vara en del av det här. Det är mycket passion och kärlek faktiskt här i publiken. Det är jättehäftigt att se. Nu får jag höra att DreamHack börjar dra igång nu igen. Så jag tror att vi måste lämna över till kommentatorerna faktiskt.